Välkommen tillbaka till Hjälpa på post. Det är inte bara jultider utan det är även posttider tydligen. Så jag har fått ett kuvert med vad jag tror innehåller en figur. Så vi ska se, den har tagit sig hela vägen från Sundsvall. Kniff. Tar vi försiktigt här, tar bort. Så. Ska vi se här då. Toalettpapper. Okej. Jag skulle inte skicka en figur till rätt på dig. I alla fall. Det här är Mona Lisa från Turtles-linjen. Hon har, så här, hon har lite gummerade armar. Och hon saknar sin svans. Men det här är en av den linjens mest sällsynta figurer. Just för att hon var inte så populär i Sverige. Hon är från den här mytomspunna vågen som kom 1993. Den som inte var så himla poppis. Så jag har redan den här figuren. Men jag tror att den här är lite bättre skick än vad som saknar svansen. Så jag får se. I alla fall så man kan inte tacka nej till en sällsynt figur. Så, Mona Lisa från Turtles. Ha det gött, hej!